För femte året i rad anordnar jag och kornissarna tomtetåg för barnen på Karolinska universitetssjukhuset i Solna. Vi fikar, pysslar, delar ut julklappar. Och så får de som vill också prova på att köra våran robotsläde. Det är årets absolut finaste tradition och otroligt uppskattad av alla involverade. Både barn, föräldrar, vårdpersonal och framförallt oss som får vara med och anordna det hela. Det känns otroligt bra och fint att få vara med och göra den här skillnad för sjukhusets allra minsta patienter. God jul och gott nytt år!